Da igjen på plata. Her Bjørn Haug, Oskar Sundell, Roy Olsen. Men det här blir absolut inte ett öppet, försöker att hitta någon lucka där. Men det är så att vi har alltjämt svenskt i toppen och kommer tillbaka här. Oj, oj, oj. Vilken körning. Nu är det så att det är riktigt vändningen av Oskar här. Han har ju inte kört rallycross på banan den här säsongen, men du, han har inte kört. Svårt att hänga med där, eller var det så att Oskar var inne alternativet? Ja, han var inne om alternativet, ja, Oskar. Jag tittar ner i mina papper här lite snabbt, tror du. Ja, och Herbjörn har support i gängen där uppe. De hejer på Herbjörn och får han fram här nu. Det är riktigt härligt, är det. Ja, Sigge Ruskedamer har vi med där. Ja, ja, men här kommer Oskar nu, här kommer svensken. Skankesvägen, och det är Herbjörn som är först ut. Det är nöst i topp här nu. Vilken körning! Vilken körning! Oj, oj. Ja, nu bjuder han på kampen. Ja, här kommer han med sin pansarvagn. Herbjörn här! Kjolar mot mål! Sundell har tappat ner till tredje platsen där. Ja. Det är Hansen som tar sig upp på andra platsen. Ja, kommer han på nedre delen. Har fått en liten luka på svensken här, Björn. Du tog det två gånger Mercedes just nu. Ja, visst har det blivit det. Det har blivit förändringar. Hansen har kommit upp på andra plats här, du. Vad ser med Oskar då? Ja, det är tre. Det är tufft, men du vet ju aldrig om det kan gå då. Nej. Och jag vet att Oskar, han sa det när jag pratade med honom. Han skulle vilja få sig svingen, det blir stentøft der, men det er stentøft bak der, Tom Einar Rosrup, muligens holder andreplassen, det er ikke folk som holder ut av helgen her. Ja, det er det, og vi har sett Indre Falk kjøre riktig bra med Tuttan, og det viser han det ene gang. Det der Volvo matet med Toyota, med sin hela dagen igår. Han verkligen visade upp sig i sitt bästa jag. Och då kommer den officiella listan. Det blir tredje tid på här, Björn. Ja, då har vi fått officiellt i tredje tid, ja. Ja, precis. Bromsning ner i Skankesvängen nu. Det är Tom Einar Åserud som ger Lingåspubliken full valuta på benen. Kommer bromsning ner här då? Ja, det är härligt det. Och då säger att en hel del av svenskarna verkar ha respekt för din bromsningen där nere. Ja, det verkar som att han har lang fartstid her på Lyngåsbanen. Han har kjørt for publiken før her, Gunnar, det skal jeg love deg. Og gjort sensasjon. Men da skal vi mange, mange år tilbake igjen. Da gjør han sensasjon igjen her nå. Og begynner i hvert fall hit her, Tom Einar Åserud. Han er riktig kul, henne. Ja, det er jättekul.
kommer han på den sista metern. Det är 69 fyra.